Jo, Ted, känns som vi hade precis lika snabba bilar, lika snabba chaufförer, så att jag kan inte göra så mycket mer. Det avgjordes i starten, men vi var väldigt snälla mot varandra. Kan du berätta lite om starten där? Du tog många platser där. Ja, jag startade sexa och lyckades komma ut tre efter första kurvan. Det var lite kaos på insidan med Janne, Flash och Rudholm stötte emot varandra. Så att Janne var uppe på två hjul där och sen kunde jag satsa på en ytterökare och den lyckades då. Sen kom du om Hondan också till slut. Oh, vilket jobb det var. Det tog ju liksom, jag vet inte, 10-15 varv kändes det som. Han var snabb där han behövde vara snabb och han kunde bromsa sent, men framdäckarna tog till slut, så då kunde jag bromsa mig förbi. Jag la allt på ett kort, kan jag säga.